Hej på er. Tack för lite saffran. Jag tror inte att vi kommer att göra någon söndagsvideo av det här, utan vi kommer att göra lite löpande uppdateringar vart efter. För det kommer att vara lite, det kommer att vara rätt så trist att sitta och titta på de här när det växer liksom, om vi ska göra en 20 minuter lång klipp på att titta när de tar fart. Det händer inte så mycket på en vecka, så att, vi får se. Men i alla fall, saffran nu då. Jag har ju odlat det i, vad är det, 4 år ungefär. Har gått ganska bra för mig. Åker till trädgårdshandeln och pratar med folk med dem där, så säger de att det går inte att odla saffran där du bor. Jag bor i Sörmland. Det går, jag har lyckats. Inga problem. Det blir inte lika stor skörd och så, det är väl det som är. Men alltså, de klarar sig. Och anledningen till att jag har köpt sättlökar nu och inte använder av saffranen som jag odlat tidigare, i och med att man gräver upp dem vart 5:e år och särar på dem och hit och dit, för det blir ju fler lökar då, så då får du fler sättlökar och liknande. Det är för att vi har problem med sorken som har käkat upp väldigt mycket lök. Och sen har vi, här ute hade jag en stor plätt, den var 15 gånger 20 meter ungefär, som jag odlade på där ute. Som ni ser så är det inte så mycket, om man inte skulle klippa gräset kommer det komma upp saffran här ute. Det är lite här och var. Inte jättemycket av det, men det är några stycken. Men där hade jag problem med vilt istället, som ställde till det. Så nu har vi gjort som så att nu har vi stängsel runt alltihopa här. Vi har byggt odlingsbäddar av spillvirke från timmerhuset, där vi kan odla i. Vi har satt nät i botten på de här, så att sorken kommer inte åt dem. Nu har vi inte haft så mycket sork i år, så att det ska vara lugnt. Så vi har gjort en hel del åtgärder. Och så tänker jag, då köpte jag nya lökar till allt. Fast jag skulle kunna gräva upp av det gamla, men det finns inte så mycket. Jag tror inte det finns så många kvar av dem, det tror jag inte. Men de har ju klarat sig, det är annan påverkan. Klimatet har de klarat sig i, och jorden de har suttit i, det har inte varit några problem. Det är djur som har förstört det egentligen. Så nu tänker jag att nu provar vi här. Här har jag kört så som jag har gjort de tidigare åren, med undantag för sättdjupet. Saffran växer ju i Afghanistan, och där är det ju ganska varmt och torrt. Till stor del. Inte klimatet här i Sverige är inte alls likadant, speciellt inte här i Sörmland. Och då är det som så att när du läser om det, så står det här sättdjupet på lökarna ska vara mellan allt från, jag tror jag läst, från 12 till 18 cm. Och då har jag valt tidigare att lägga mig på 18 för att gå så djupt som möjligt för att skydda lökarna mot frosten, för det är det som är känsligt. Och ju djupare de sitter, ju mer skyddade är de. Det har funkat tidigare, men nu då, eftersom jag nu har valt att sätta på 16 här. Och anledningen är ju då för att nu har vi ju en bädd. Byter han där. Nu har vi en bädd här som har tjocka stockar på sidan. Vi har nät i botten. Och på nätet, nätet är ju då för sorken som sagt. Och så har vi på nätet så ligger det både löv och kompost kan man säga, av olika slag. Det är mycket näring i den jorden här. Sen ligger det ett lager med jord som är från våra trädgårdsland här uppe. Jag har grävt av en bit högre upp här och tagit den jorden och lagt ovanpå. Och den är också näringsrik. Den gamla gödselstack som den här, som hela trädgårdslandet befinner sig på. Och då har jag gjort som så, när jag satte här, då tog jag den här pinnen. Då hade jag fyllt på med all jord här, sen tog jag den här pinnen, drog ett streck här. Jag vet inte hur bra ni ser, det blyet, men här i alla fall. Det är 16 cm djup, sen gick jag och tryckte ner. Gjorde hål och satte i lökarna. De sitter på 16 cm djup, och sen har jag satt dem på, det sitter 5 i bredd. Nu ska vi se när jag ska peka. Det sitter 5 i bredd, så här. Och sen sitter det, sitter de ungefär 10 cm mellanrum så här. Så att det blir ungefär, jag glömde räkna många lökar det är där i, men det är ett ganska bra gäng med lökar. Och så har jag satt tidigare då med 10 cm mellanrum då. Här blir betydligt tätare. Här sitter 10 lökar på den ledden. Och sen har jag satt dem lite tätare så också. Det är inte optimalt, men jag måste göra det på grund av att jag gillar att ta i när jag handlar lökar, så jag har ju tagit alla lökar som var här i, och nu ska jag gå på den här. Jag får inte riktigt plats med allt. Vi får se hur vi ska lösa det. Det vet jag inte än. Men jag gör så här nu då.
att jag sätter dem mycket tätare här. Jag är inte orolig för att de inte kommer att växa eller att de inte kommer att klara sig. Det kommer de göra. Men de kommer inte växa lika bra och de kommer inte... Var femte år ska man gräva upp dem för att sära på lökarna. För att varje år så förökar sig lökarna. Det blir fler och fler lökar. Om jag inte missminner mig så är det väl en lök per år. Så att en lök blir två på... Ja, sen tre, sen fyra, det fortsätter hela tiden. Så det blir många lökar till slut. Så efter fem år gräver man upp det. Dels för att ha i ny jord så de får näring och liknande. Och sen för att sära på lökarna och plocka och sålla ut sättlökar och liknande. Så att här är väl risken ganska stor att jag kanske får gräva upp det efter två eller tre år istället. Just för att det blir för tätt. För det finns inte plats för lökarna att sätta nya lökar. Det blir för tajt. Men mig gör det ju ingenting om det blir så. I och med att det här är ganska lätthanterligt om jag gör det här. Jag är lite sent ute. Nu är vi inne i september. Och normalt sett sätter man ju saffran på sensommaren. Och den växer ju sen. Den här kommer ju växas upp nu. Så den kommer skördas nu i höst. Innan snön i alla fall. Höst-vinter kommer den skördas. Vi kommer att göra en serie då som sagt. Vi kommer att uppdatera vart efter som den växer. De har ju redan skjutit. De har redan börjat gro de här lökarna. Så att. Det kommer att gå ganska snabbt för dem tills de tittar upp här. Det tror jag inte vi kanske bara en vecka bort eller två kanske innan de börjar titta upp. Vi får se hur bra fart det blir på dem. En del är ju mer fart på än andra i alla fall. Men det visar sig. Har jag missat något nu? Det har jag säkert gjort. Jag har nog missat massor här. Men jag ska i alla fall... Så jag gjorde här var ju då att jag tog och... Fyller på med jord och sen tryckar med käppen här för att ja, göra hål för lökarna och trycka i dem. Och så gör jag inte här utan här tar jag bara och trycker ner dem lite lätt här. Sen kommer jag fylla på med jord ovanpå istället. Och därför att det skulle vara lättare att sätta lökarna nu när de blir så tätt. För skulle jag gå och trycka hål här och kommer hålen här ramla i varann liksom. Så det blir det, ja, får göra det bästa av det. Ja, nu har jag kört ner jord och grejer här i alla fall. Ser ut så här. Tänkte att det kan vara intressant för er att se. Nu ska vi se så jag har räknat rätt. 440 lökar i den. Och ungefär, titta när jag håller tröjan också. Vad fint. Ja, skitsamma. Och ungefär 250 i den då. Så det är nästan hälften så många där. Fick vi ett gäng över där. Vi går upp här. Får vi se. Det blir nog, jag tror det här är det sista jag gör för dagen. Har lite små grejer jag ska göra också. Men sista tunga jobbet känner. Där har vi kvar då. Cirka 200 lökar då, ungefär. Så där ska vi hitta något ställe nu. Och ganska, ja, nu på en gång och sätta på. Får vi gå och, det går ju att ha någon som trädgårdsblommor också. Det är fina blommor på dem. Kommer ju på hösten. Så att det är ju... När det mesta vissnar bort så kommer de där och blommar. Så det är en trevlig blomma på det här viset. Men det är väl lika bra att jag tar och avrundar här nu. Jag har ju det där också att ta hand om potatisen. Det kommer att bli spännande. Ska vi se, kika ner i trädgårdslandet. Vi ska väl ta något, eller vi skulle ha tagit något varv rättare sagt. Och kika på vad vi hade. Men nu är säsongen nästan över och... Och nu handlar det här om saffran så nu skiter vi och går igenom det här också. Men det kanske vi gör lite senare, får vi se. Men då så får jag tacka för att ni tittade så får ni bra allihop. Hej på er!